Vart ska du, herr kanin? Jag ska hälsa på min lilla bror. Och vad har du i din hand? En kaka till min lilla bror. Herr kanin har en kaka, han kan äta den själv. Men han väljer att ge den till sin bror. Dela är bra, dela är bra. Ha, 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 ha. Får man fråga vilken smak? En oätlig förstås. Vänta, vad menar du då? Cyanid som tabletter och allt däremellan. Varför ger du det till din bror? Han har legat med min fru och nu ska han dö. Snälla herr kanin, gör inget dumt. Jag har redan dödat min fru, har inget att förlora nu. Jag ska döda min bror, hej då! Tack för att titta på den här lilla skitvideon. Vill du säga till, då kan du kolla på vår förra. Lyssna va. Vi har många nya produkter. Och självklart är det märket ni betalar för. Men det är inte allt. Vi hade aldrig kunnat tro att ett skrutt och ett aj tjänat så mycket pengar som det faktiskt gjort. Ja, mer får du inte se.